Så där, Sara. Då är det dags för din gynundersökning. Ja. Ska jag hoppa upp i stolen? Nej, inte idag. Jag tänkte vi skulle prova något lite nytt. Så du ska få sitta på lilla pallen där. Okej. Och så kan du ta upp din telefon och så ringer du mig. Nu? Ja, jag har börjat med onlinebesök och det är superpraktiskt. Okej. Här har du telefonnumret. Gynekologmottagningen, Sydskåne, du pratar med Gynela. Ja, hej, det här var ju Sara. Hej Sara, vad kan jag hjälpa dig med? Jo, det är så att jag skulle vilja... Sara, du måste sätta på kameran. Va? Du får ju sätta på kameran så jag kan se dig. Ja. Du är inte där. Jag är ju gynekolog! Ja, fast... Håll nu kameran så att jag kan se. Titta där, så där ska det se ut. Herregud vad mörkt det är. Kan du sätta på ficklampan? Nej. Snälla Sara, det här är supersmidigt. Jag menar, du behöver ju inte ens vara här. Men jag är ju här. Shh. Håll den still i alla fall. Nej, jag kommer behöva en second opinion på det här. Är det okej om jag kopplar in ett trepartssamtal? Va? Jag har en superduktig kollega som sitter i Finland. Han är expert på... Nej, gud, nu ringer min revisor. Nej, avbryt. Hallå? Avbryt. Nej, men nu lägger jag på. Och vi ska inte bara fortsätta undersökningen på bussen hem? Nej, jag ska fan anmäla dig för detta. Hallå, Helena. Hej, hej. Du är kvar och fortfarande byxorna nere. Ja, det är super. Då ska jag ta mig en titt. Ja, åh, så vackra läppar. De behöver inget läppstift i.